Har du tränat nu då? Ja. Mycket? Kan du alla? Ja, de filmar. Jag vet. Det var inte att du sa det. Nej, de hör ju inte. Du hör, du vet du vad vi har dem här till? Ja. De hör jättebra. De hör jättebra musik. Hej, jag heter Jan och jag är 8 år. Och jag går i 2B och jag bor i Dalslaget i Dalsland. Hur känns det? Bra. Idag ska jag visa att jag kan alla världens flaggor. Tänk dig att du sitter hemma i soffan tillsammans med mamma. Och så till dig, ja. Jag tittar på YouTube. Det började med att min pappa köpte ett flaggpussel. Sen fortsatte det med typ Eurovision och jag ville så här flaggor och sånt. Och sen har det bara fortsatt. Det kommer gå bra. Ja. Det kommer gå jättebra. Ja. Ja. Är du redo? Ja. Du ska upp och se. Du får följa med. Eller så är det så här. Nu går vi. Ja, nu går vi. Att jag ska vara i talang är jätteroligt och pirrigt. Och det kommer bli coolt att träffa juryn. Tja, Jan. Hej, Samir. Tja, Samir. Ja. Jag är spänd. Hur nervös är du? Jätte. Men du, det som är så bra. För nu, jag vet att du ska göra någonting som du är bra på. Ja. Vad är du mest nervös för? Är det själva momentet eller att gå ut och prata med juryn? Momentet. Okej, men vet du vad? Ta ett djupt andetag. Sådär bara. Det var skönt. Det är jätteskönt. Och så går du ut och gör din grej. Det är lugnt. Bara. Det är lugnt. Bra. Okej, lycka till. Lycka till nu. Tjenare. Hej. Hej, vad heter du? John. John, varifrån kommer John? Dalslånged. Vad gör du i Dalslånged på dagarna, John? Inte så mycket. Finns inte så mycket att göra där? Nej. Jag hade inte så mycket att göra när jag var liten heller, så jag lärde mig massa saker utan till när jag var liten. Men det är ganska bra, för då kan man imponera på andra sen, att man kan alla de här sakerna. Ja. Är det du har tänkt göra här idag också, eller hur? Mm. Ja, jag känner på med det. Jag såg att du har lagt upp en massa, det är en massa flaggor som ligger där till dig. Bra. Ja. Så hur ska det gå till? Vi kanske ska be Per och Samir om hjälp så kan de förklara vad du ska göra för något, Jan. Ja, det är så här va. Vi kommer behöva lite hjälp av publiken. Är det alla världens flaggor i högen? Ja. Och du ska ta 70 av dem? Mm. Är vi överens då? Ja. Bra. Du ska göra det på tid, eller hur? Ja. Hur lång tid har du på dig då? 3 minuter. 3 minuter? Oj. 70 Oj. Flaggor. Okej. Okay. Det här är förutsättningarna. Spännande, eller hur? Yeah. Ja. Vansinnigt spännande. Då kommer vi göra så här. Att vi ska ta upp 70 stycken pers från publiken. Alltså vi tar och tömmer den läktaren till att börja med. Så kom upp alla ni. Och så får Samir då dela ut flaggor. Och så ställer vi dig lite här så du inte får se. Nej. Känns det okej, eller? Ja. Du var ju lite nervös innan. Jag tycker det här går jättebra ju. Jan, hur många flaggor finns det totalt i hela världen? 195. Okay. 195 flaggor. Varsågod. Per, du skulle vara med och hjälpa här. Nej, det fanns ingenting som jag skulle göra här. Alexander, kan du alla de här flaggorna vi ser framför oss? Ja, det kan jag också. Svåraste brukar vara de afrikanska, för de är så många och så mycket färg allihopa. Okej. Okay. 8-årige John har 70 stycken flaggor bakom sig. Han har 3 minuter på sig. Och han hävdar att han klarar av de här slumpmässigt utvalda flaggorna på den tiden. Mm. Är du redo, Jan? Ja. Vi kliver undan. Och så, ja, och så säger vi... Tiden börjar om 3, 2, 1, kör! Vatikanstaten, Kyrgyzstan, Papua Nya Guinea, Mauritanien, Österrike, Mongoliet, Bangladesh, Madagaskar, Litauen, Liberia, Singapore... Andorra. Mosambik. Lettland. Laos. Eritrea. Cypern. Haiti. San Marino. Ryssland. Turkmenistan. Malawi. Paraguay. Colombia. Belgien. Belize. Makedonien. Centralafrikanska republiken, Finland, Palau, Saint Vincent och Grenadinerna,
Burundi, Vitryssland, Salomonöarna, Marshallöarna, Grekland, Mauritanien, Egypten, Estland, Panama, Dominikanska republiken, Kina, Kap Verde, Argentina, Bahamas, Portugal, Kongo, Brazzaville, Nicaragua, Yemen, Bulgarien, Albanien, Niger, Nordkorea, Togo, Tunisien, Slovenien, Rwanda, Malta, Chile, Dominica, Frankrike, Ukraina, Uganda, Tyskland, Tuvalu, Antigua och Barbuda, Nicaragua, Angola, Surinam och El Salvador. Yeah! Jackpot! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Din lille rackare. Hörru, John. Jag fick alltså hjärtat i halsgropen när du missade Nicaragua och El Salvador den första gången. De är så förvillande lika varandra, de där två flaggorna. Mm. Men du kom tillbaka och sen satte du i alla fall och hade 46 sekunder kvar. Det är fantastiskt. Ja. Får jag fråga, John, är det nu du känner att du bara, yes! Mm. Eller hur? helt sjukt. Ja, och så gott om tid ju. 46 ja. Sekunder kvar är otroligt. Ja, det var fantastiskt. Du har så mycket personlighet också. Ja, men du är jättekalm, jättelugnt, men du vet vad du gör. John, jag var också med i en sån här tävling när jag var lika gammal som du. Jag lyckades vinna jag med. Men talang fanns inte på den tiden, så jag fick nöja mig att vinna en liten tävling i en skola i Östergötland med en tjej som spelade blockflöjt. Vi tog delat första pris i alla fall. Så att jag känner igen mig så jäkla mycket i det. Jag vet också hur svårt det är. Jag vet hur mycket du jobbat med och att du har lyckats med det. Jag tycker det är fantastiskt. Så ska vi gå till omröstning så tycker jag... Ja, det är klart det vill jag om. Ja, men snälla. Solklart. Ja! Snyggt. Tack. You have got talent. Ja! Tack. Tack. Det är enormt imponerande det du gör. Och jag säger också ja! Tack! Kom, John. Få gå till Samir och Per. Kom nu. Vilket leende. High five. Snyggt. Härligt. Shit, hur kändes det? Jättebra. Ja, vad hittar man på när man inte har någonting att göra i dagens långed? Ja. Stort grattis. Bra jobbat. Vad grym du är alltså. Grymt. Mycket bra. Får du springa ner till mamma och pappa. Bra jobbat. Kul att ni kollar på Talang. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det gör ni här. Och vill ni sen kolla på hela programmet Talang så kollar ni på C More eller TV4 Play.